Ja, kjell og passa, så ender den one. Jelmak, ja, hva skal just du der var tilbake til en helt ny video. Her på min alldeles dag som ni ser framför på skärmen. Så kör vi ett vanligt sologame. Men ingen vanligt sologame som helst, utan det här sologamet så måste jag använda en emote som heter Full Tilt. Alltså Naruto Run, eller vad det nu heter. Den här memen när vet, folk springer liksom. Nu vet du på Airfit Fun, den här killen som sprang bakom kameran och sprang iväg liksom. Den emoten finns i alla fall i Fortnite, och den emoten använder jag i hela gamet. Och får ni se vad som händer i gamet, då heter den här like på den här videon och kommer till någon finket om ni känner för det. Så då nu kör vi. Let's go! Och så blanka. Så, där har du. Alright, let's go! The challenge is on. Det enda jag får göra nu är att springa så här hela matchen. Och får vi se om vi vinner eller inte. I don't know. Man kanske möter på snälla personer som inte blir skjuten. Och då bara... Kanske folk får hänga med mig, ingen aning. Vi får se. Roligt content! Springa genom hela mappen med den här då. Ja, fint väder då. Eller? Oh my god, om vi klarar den här challengen, alltså det skulle vara sjukt alltså. Jag tror dock inte vi kommer kunna göra det. Alltså det går inte att göra det solo, tror jag inte. När man kör det i skåd typ, då liksom, då ser man ju ändå liksom att folk gör det här. Då kan folk säkert flänga med liksom. Det känns som det går fett fort ändå, tycker inte ni det? Det känns som att springer lika fort som när man springer typ. Keep going! Radar Air 51, let's go! Nu när man hinner springa runt så här då. Jag tror dock inte det. Vi skulle fan kunna testa typ. Man börjar här, så springer man här typ. Sån här, sån här, sån här typ. Så kul att testa. Let's go! Run like a Sonic! Det är en robot. De håller oss under sån. Hej, så borta. Run away. Jag vet inte. Alltså det känns legit som att man springer fortare. Alltså, än en vanlig emote. Fattar ni vad jag menar? Men det är bara för att det ser ut som att man gör det. Jag vet inte riktigt. Alltså jag ville typ trycka på AD, men jag kan inte, då försvinner den här springgrejen. Oh my god, it's player over there. Run away. Borde typ bara springa tillbaka nu egentligen. Vi måste in i cirkeln. Spring! Oh my god, hur långt har du sprungit nu? Jag sprungit typ härifrån. Typ. Men det är inte så långt. Vi ska springa mer. Vi ska springa så långt som möjligt. Vi ska vinna gamet också. Alltså vad kul om någon skulle typ joina mig och bara springa efter mig så här. Och så blir det teaming och skit. Då måste jag stiga ifrån.
fastest man alive. The fastest man in the universe. Ser du busken springa då? Så här då. Ingen ser mig nu va? Nope. Alltså jag, oh my god. Jag önskar att jag skulle vinna gamet alltså. Det skulle vara så jävla roligt alltså. Om man vann ett game bara genom att springa. Alltså fan vad sjukt skulle det varit. Hur gör vi bron? Vi måste ställa oss i mitten av cirkeln så vi hinner in den nästa cirkel. Fattar du vad jag menar? It's rush. Känns Subai. Jag är ändå topp 34. Det är ändå sjukt. Sinnesbror. Oh my god alltså. Nej, jag kan inte gå över bron här ju. No! Jag glömde bort. Måste gå runt. Nu är jag tillbaka, du var sist ju. Oh, mega lol. Jag var bra, hur mår du själv? Folk här. Jag hör dem skjuta. Nice placement på zombiestället där. Kolla. Oh my god. Är någon efter mig? Nej. Jo, där borta är en kille som... Oh my god. Run. Känn in nu. What's up, man? We can do this! Vi är tillbaka, vi startade typ. Eller vi startade typ ungefär här. Inte här, men typ där borta. Får man så jävla ont i axeln och armarna om man ska hålla upp armarna sådär länge. Helvete alltså. Good content! Content 2019. Vad är det? Spring igenom mappen. Sonic Moon, vad säger man? Vad heter det? Sonic, vad heter det här? Sonic Moon, heter det så? Den här memen typ. Jag har inte fel en enda gången. Jinx, jag kommer göra det nu säkert. Naruto Run. Ja, ah, Naruto Run så heter det. Tror du, eller? Gör det? Jag vet inte. Sonic springer väl så här också, eller när han springer så skitfort upp. Typ. Ser mig på vägen här. Det finns en mätare där borta, man kan kolla hur snabbt han springer. Kolla hur snabbt det går. 15 pers kvar! Hej! Jag vet inte om någon har sett mig än. Oh, 11! Nej, det var bara 11. Okej, okay, let's get out of here. Just run. Run! Ingen här heter den, det är lugnt. Ja, fan, Big Brother kommer tillbaka. Det kommer bli asnice. Jag gillar fan Big Brother. Vi drar hitåt. Let's go. Alltså, att det är en sån här topp 13 är helt sjukt alltså. Holy shit alltså. Run, nej! Jag kan inte åka ner här. Fan, jag måste sitta på ett ställe där man kan gå ner. Tillbaka. Här kan man gå ner. Nej, vi kanske måste upp här nu sen. Jag kanske borde gå runt. Nej, vi chansar. Vi är på racerbanan nu. Snabb som fan. 11 km/h.
Eller MPH eller vad det är. Nej, men måste ha kilometer. Kan inte vara... What the fuck? Skala lite. Ingen där. Okej, vi går runt här och kollar om man kan gå runt här. Jag tror inte det. Men vi kan kolla ändå. Nope. Right, så vi måste hålla oss. Shit. Alltså, vad händer om vi måste gå upp på berget då? Då är det GG ju. Fan, rip på att det här. Vad händer? Jag håller på att göra en challenge. Typ. Man ska springa den här sprintgrejen genom hela matchen och försöka vinna. Men jag tror inte på att vi kommer kunna vinna. Det är 12 pers kvar. Topp 10 i alla fall. Vi satsar på topp 10. Topp 10. I alla fall. Försöka. Det kan bli kul, hörni. Springer runt här bara. Såhär. Oh no! Player! No! No! Don't kill me! Don't kill me, please! Ja! Snälla, döda mig! Snälla! Snälla! Jag ber dig på... Jag ber dig! Döda mig inte! Snälla! Snälla! Döda mig inte! Jag ber dig på Gud att du inte dödar mig. Snälla! Jag ber dig. Döda mig inte. Snälla! Alltså, please! Du är en good guy. Snälla! Oh my god. Snälla! Döda mig inte. Jag ber dig på Gud. Oh my god. Och han lät mig gå. Åh, nej. Han är efter mig. Jag springer hitåt. Snälla, döda mig inte. Don't kill me, please. I wanna win this game. Spring inte nära mig dock. Eller jag vet inte om man... Fan, jag kan inte prata om han i en game liksom. Men om de springer nära mig, det blir teaming. Det går inte. Kan vi bli bannade. Oh my god. Run. Där. Kolla på dörren. Oh my god, han öppnade dörren åt mig. Här på dörren här också. Oh my god, alltså. Holy shit. Nej, går inte, fan. Att han ens hjälper mig, det är helt sjukt, alltså. Oh my god, alltså. Men följ lite efter mig. Don't follow me, please. Vi kan bli reportar, bror. Vänta, följ efter mig, det är sjukt. Oh my god, alltså. Där, jag kan ge en här då. Där uppe är någon kille. Är vi topp 6? Är topp 5 måste komma? Kom igen nu. Topp 5. Kom igen. Han följer fortfarande efter mig. Helt sjukt. Det är han som teamar med mig, inte jag. Jag vet inte att han är här. Topp 5! Ej! Så it has been stuck by the banhammer. Ja, det blir den snart alltså. För fan, jag blir sur om jag blir bannad alltså. Nej, jag kommer inte ut härifrån. Shit, vi går den här vägen. What the fuck är det som faller eller? Run, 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 run. We can do this! We can do this stream! And YouTube, om det går, om det blir någonting. Jag svettas! Blåser på händerna. Svettas mina händer, jag är nervös. Det var fan kul ändå, jag vet inte varför det är kul, men fan, det är kul typ. Fattar inte ens att det tycker jag är kul. Det är 8 mats. Det är lugnt. Oh no. It's him again. Let's go here. And hide. Oh my lord. Oh.
livestream och säga hello YouTube. Kommentera hello i kommentarsfältet, bror. Alltså det känns fortfarande som att man springer snabbare och snabbare typ. Jag måste gömma mig lite. Jag kan inte springa till dem. Jag måste vänta till cirkeln. Gömma från honom. För att inte visa teaming. Yes. Dra ifrån. Jag vet inte vart jag är. Fem pers kvar. We can do this. We can do this! Tjubre. Han hittar mig. Nej. Alltså nej, du kan inte följa efter mig. Det är inget bra. Spring iväg lite igen och skjut lite. Åh, ta mecken nu emot den. Ej, du borde ha testat ändå. Nej, jag kan inte fucka upp det nu. Mäcken borde fan testa att göra den här emoten med. Fan fult. Got this fam. Gör mig här bakom. No problem. Hallå bakom med det här, hej YouTube. Hej YouTube, hej YouTube, hej YouTube. Dog min mate eller? Det är fyra pers kvar. No. Fyra pers kvar. Han följer fortfarande efter mig. Alltså vad är det här? Sätt mig fan bakom den här världen alltså. Det tror jag är det bästa stället. Jävlar vad det blev! Ah! Vad gör den här snubben alltså? Jag får inte vara för nära dem. Går liksom inte. Den sista jäveln då? Alltså det var ju fyra stycken. Eller tre stycken menar jag. Oj jävlar, yes. Och jag skulle vilja bara springa över dit. Borde göra det, let's go. YOLO. Han är kvar där uppe alltså. Vad fan är den sista då liksom? No, han dödade mig! Han som hjälpte mig dödade mig! Han vart fett rädd! Jag tror han vart rädd för att han sköt på mig istället! Vi kom i alla fall till 3-4 i alla fall! Han bara, så vart han skiträdd! Han var sjukt ändå!
Det var fan kul ändå. Så jag måste bara kolla klart gamet. Jag måste se om han vinner eller inte. Jag måste se om min mate vinner. Oh my god. Oh my god, han kanske vinner. Han möter dock en svettis. Åh, oh, nej! Nej! Min kompis förlorade, kom två!